Nu på tisdag så gästas Ros möter av Per Holknekt, en skatelegend, en fantastisk entreprenör, en person som varit nere och kämpat och tagit sig upp igen och skapat miljonföretag. Alla mina priser, alla mina pokaler, alla mina diplom, alla mina statyetter har jag bränt upp. Jag brukar säga att jag brukar tacka mamma och pappa och min dåliga självkänsla för mina framgångar. Han utmanar mig också på någonting väldigt, väldigt speciellt, så häng med och kolla på det.